Är Adam Jakobssons texter verkligen sanna? Hur kunde Adam gå från några kronor i banken till att tjäna miljonbelopp från hans album? Hur lämnade han kriminaliteten egentligen? Han som var beblandad med de värsta från Märsta och han som trodde han skulle vara fast för evigt. Men allt som skulle vända sig vid en händelse när Adam insåg att gatan inte var något för honom. Adams tidigare år präglades av kriminaliteten och tuffa förhållanden som fanns i Märsta. Märsta som enligt polisen var ett kriminellt utsatt område sedan långt tillbaka. Redan sedan 10-årsåldern så befann han sig i kriminella kretsar, där han beblandade sig med de kriminella i Märsta. Adam Jakobsson kom till Märsta när han endast var 5 år gammal. Detta skulle bli en avgörande händelse för den unga Adam. När han först kom till Märsta träffade han 2 personer som skulle bli 2 av hans närmaste vänner i livet. Han träffade Visi Barre och D50. De här 3 som skulle skapa en otrolig duo och tillsammans ta sig ut ur misären. Men en väg som skulle vara allt ifrån enkel. Deras vänskap skulle leda till en förvandling och öppna dörrar till en ny passion. Adam rappade sedan han var väldigt ung. Vi snackar 6-7 års åldern. Det var en passion han föddes med, kan man säga. Det kunde vara en kall vinterkväll i januari där de satt ute i centrum tillsammans, umgicks, rappade, bara för kul skulle fördriva tiden. Men lite visste de att det var just den här aktiviteten som skulle förändra deras liv. De alla 3 hade en väldigt stor talang när det kom till rappandet och de visade den sedan en ung ålder. Han såg upp till stora amerikanska artister som kunde leva på rappen. Det som var en dröm för dem alla. Adam som speciellt tyckte om NBA Youngboy. Adam säger själv att han rappade om sina tidigare erfarenheter. Rappen var alltid en central del av deras konversationer och det var någonting Adam funderade väldigt länge på om han skulle börja med eller inte. Det var definitivt någonting han tyckte var roligt och såg pengar inom. Så vad stoppade han egentligen? Det enda som stoppade den 11-åriga Adam från att börja med sin rapkarriär var skräcken att misslyckas och skämma ut sig framför sina vänner. Hjärnspöken kring om han skulle lyckas eller inte cirkulerade i hans huvud och han visste inte om han skulle försöka jaga sina drömmar eller inte. Men lite visste Adam att runt hörnet så väntade sig en rappare som skulle skjuta igång Adams karriär. Maj 2017, dagen började närma sig. Dagen den etablerade rapparen Blizzy skulle släppa sitt EP Djungelblå. På denna EP så hade Blizzy haft en idé. Han ville hjälpa andra up-and-coming artister och ge dem en plattform att skina själva. Han ville ge dem en inspiration och pushet till att lyckas. Så han styr upp en challenge på sin låt Djungelblå, där han lät unga rappare släppa rader på hans låt, vars han skulle välja den bästa av dessa rappare och låta dem uppträda med honom på hans konserter. Detta skulle inte bara ge en plattform till dessa unga rappare, men de skulle få uppleva någonting som de kanske aldrig fick uppleva i andra fall. Den 15-åriga Adam ser en enorm möjlighet och skickar in sin vers på låten och väntar ivrigt. En helt vanlig dag så sitter Adam hemma och öppnar sin Instagram och han kunde inte tro sina ögon. Resultaten hade rullat in och han hade blivit en av vinnarna till Djungelblå Challengen. Detta var enormt för den tonåriga rapparen. Denna vinst att stå på scen med en av Sveriges största rappare på den tiden väckte något i den unga Adam. Han blev förälskad i musiken och känslan och pulsen som han fick när han stod där uppe på scen. Härefter tänkte Adam att han kunde utnyttja momentumet som denna vinst skapade. Han såg en impact som hans freestyle hade och uppmärksamheten denna challenge kom med kring hans namn. Så han bestämde sig för att sätta sig ner och göra en ordentlig låt och göra det han alltid velat göra. Efter mycket om och men, justeringar, ändringar, så hade han äntligen en färdig låt i sina händer som han kunde visa till sina vänner. Adam var nu redo. April 2018 så släpper han låten Trapstar, vilket skulle bli hans första låt någonsin. Snart och det snackar koden så som vi fintar shortsar för sig kosten. Folk de får inte nog av oss som vi droger i minuter sirener. Detta var en avgörande period i Adams liv. Upp till denna period så pratar Adam mycket om hur han beblandade sig med de kriminella i Märsta och såg mycket som en tonåring inte bör se. Saker som fick Adam att tänka om den kriminella livsstilen verkligen var något för honom. Runt omkring sig så såg han folk bli skjutna, mördade, knivhuggna och kidnappade. Samtidigt som pengarna han tjänade han inte kunde bygga upp ett liv med, men snarare endast kunde spendera på kläder, bilar och smycken. Adam såg inte det här som en tillfredsställande livsstil. Han såg nära skadas, gå runt med paranoia och det var mycket misär runt honom helt enkelt.
Han ville hitta en väg ut och han kände att livet hade mer än detta ge. Allting skulle förändras just vid en tillfälle. Streamsen från Trapstar började rulla in och i samband med detta så började även streamingpengarna rulla in till hans konto. Han berättade i en intervju med P3 att när han såg sina första 1000 lappar landa i hans konto från låten Trapstar så var det tillräckligt för honom att se potentialen och lämna allt annat som han gjorde. Han hade skapat en inkomst från absolut ingenting och han såg potentialen detta skulle kunna komma med om han körde all in på musiken, vilket skulle bli hans nästa steg. Härefter skulle det smälla till. Härefter släppte han låten Wave och sin första EP Grindar som hade 6 låtar. Bro, jag grindar, grindar kan inte sluta län. Bro, jag grindar, grindar och jag får njuta sen. Hej, gå på nya broa, fuck de brutna län. Vart med min kick sen start, hur ska jag vara utan den? Adam byggde ett namn för sig själv relativt snabbt och han såg sin inkomst öka nästan direkt. Han började dra in mer och mer pengar och kunde nu leva på rappen. Han hade nu lyckats, men han fick bara njuta av framgången under en väldigt kort tid innan en mörk vändning skulle ta plats. Innan vi går vidare vill jag bara säga prenumerera på kanalen. Vi försöker komma till 20 000 prenumeranter. Vi är precis runt hörnet, så prenumerera och joina den finaste communityn här i Sverige. Plus prenumerera, det är gratis. Han var nu en känd rappare och byggde på sin förmögenhet. Augusti 2021 släpper Adam låten Topp tillsammans med Visi Barre och denna låten som skulle bli en enorm succé. Låten blev så pass viral att det hjälpte honom att komma in i mainstreamen, vilket gjorde Adam till en ännu större rappare. Mer streams och mera spelningar ledde till större summor som han fick betalt helt enkelt. Saker och ting började gå bra när allting vände. Adam hinner släppa låten Dansa tillsammans med Einar, vilket blev en enorm succé innan rapparen Einar tyvärr skulle omkomma väldigt kort därefter i den tragiska skjutningen som skakade om hela Sverige. Adam och Einar hade varit väldigt nära vänner och båda var extremt unga när de båda två slog igenom. Detta var ett speciellt band som inte han hade med någon annan. Men Einar som tyvärr omkom i den kriminaliteten som Adam hade lämnat. Som en del av hans turbulenta livshistoria så konfronterades Adam med juridiska problem också. Inklusive ett gripande av polisen som satte hans framtid på spel. Ett drama som skulle kunna handikappa hans karriär rätt så ordentligt. Den 1 juli 2022 så befinner Adam sig på Lollapalooza när Adam skulle uppträda. Polisen i området kände en väldigt stark lukt av cannabis runt scenen och de går runt och kontrollerar folket i området. Dessa civilpoliser som befann sig på plats gick runt och beskriver hur det på riktigt stinker av cannabis i området. Dessa civilpoliser går runt och intervjuar folk och pratar med folket runt omkring denna stinkande doft. Adam ser sin tjej bli bortknuffad av en civilpolis. Därefter en annan civilpolis tar tag i henne med syftet att lugna ner henne. När Adam rusar in och knuffar bort civilpolisen som höll tag i hans flickvän. Knuffen är tillräckligt så att civilpolisen ska tappa grepp av hans tjej. När civilpolisen istället då grepp Adam och påbörjade ett ingripande. Adam kämpar emot, men när 2 av civilpolisens kollegor skulle också gripa in och alla 3 som lägger Adam på backen. Därefter skulle han gripas och föras till ett polistält som var 100 meter därifrån. Där polisen tar ett pissprov och resultaten skulle absolut inte vara något bra för Adam. Resultaten visar att Adam hade väldigt stora mängder narkotika i blodet. Adams försvar till detta var att han var i Spanien för några dagar sedan där han rökte stora summor cannabis dagligen och att det på något sätt sitter kvar i hans system. Denna händelse skulle lämna Adam misstänkt för narkotikabrott och våldsam motstånd. Saker som skulle kunna komma med allvarliga konsekvenser ifall han skulle bli dömd för detta. Saker som skulle kunna hindra hans karriär och momentumet han hade byggt upp. Detta tas till rätten och Adam blir misstänkt för narkotikabrott och förhörs. Förhörsledaren läser från ett PM. Du ska ha gjort kraftigt motstånd och kränga med kroppen. Du ska ha spretat med dina armar dessutom. 2 poliser blir då tvungna att få ner dig på marken i syfte för att få kontroll över dig. När patrullen fick om sitt grepp började patrullen transportera dig till ett tält som var uppsatt runt 100 meter där ni var. Under transporten så skulle du ha fortsatt vara våldsam och under hela tiden gjort motstånd återigen. Kränga med kroppen och spreta med armarna. När patrullen med dig kom fram till tältet så var du fortsatt aggressiv. Patrullen får då ner dig i marken och du fortsätter med att spreta med armarna och kränga med kroppen. Du svingar och sparkar även med benen i samband när du ligger på marken i tältet.
filter. Du beläggs då med handfängsel. Har du någon kommentar? Adam säger, som jag sa, från sekunden att jag låg på marken och det tog upp mig så gjorde jag inte motstånd. Jag kanske rört mitt ben för det gjorde så ont. Jag har inte gjort något av detta. All smärta det gav mig var helt oprovocerat. När han tog tag i mina armar och nacke var jag rädd och jag hade ont så jag krängde med kroppen för att jag var rädd och att det gjorde ont. Vid ett tillfälle i slutet hamnade ni på marken igen och du sparkade då med dina ben. Kommentar. Inte gjort något motstånd, kanske flyttat på mitt ben för det gjorde så ont. Det behövde inte vara så aggressiva alls. För det stämmer inte att du gjorde motstånd när polisen skulle ta dig till tältet. Nej, det stämmer inte. Polisen tog blodprover och Adams resultat kom fram som positivt. Och Adam frågeställs, när tog du narkotika senast inför den här dagen? Jag har biljetter från när jag åkte dit och kom hem. Hur länge var du i Spanien? 5 dagar. När kom du hem? Den 27 på kvällen. Jag skickar biljetterna till dig. Hur mycket rökte du där i Spanien? Ganska mycket, 5 cigg om dagen. Rökte du flera gånger medan du var i Spanien? Varje dag. Detta var jobbigt för rapparen och han sitter och inväntar resultat från domstolen. Tid passerar och resultaten var äntligen inne. Dessa resultat kom med bra och dåliga nyheter för Adam. De dåliga nyheterna var att Adam skulle dömas för narkotikabrott. Men han skulle inte få någon fängelsetid, vilket var den bra nyheterna. Det exakta domen han fick var ringa narkotikabrott och våldsam motstånd, där han fick betala 40 dagar i dagsböter. Han skulle inte låta detta hindra hans karriär, så han kommer tillbaka och jobbar hårdare än någonsin. Varje låt han släpper streamade mer än den tidigare. Han släpper sitt första album någonsin, Myror i brallan, vilket sammanlagt fick 26 miljoner streams, vilket skulle motsvara runt 1,3 miljoner kronor bara i streamingintäkter från ett album. Med miljonbelopp kommades ifrån streams, fullbokade spelningar och hans bolag Grindgang som har varit full aktuellt med andra artister, så är det enkelt att säga att den 21-åriga rapparen gjort bra ifrån sig. Vill du se hur Jan Emanuel gick från 0 kronor i banken till mer eller mindre miljardär? En resa som består med ett av de mest horribla morden du hört talas om. Vapen, misshandel och en tsunami som nästan tog hans liv. Tryck på skärmen för att titta.